Är det Jung seger mot Sandviken 7-1? Vad säger du om den här matchen? Nej, jag tycker vi är en riktigt bra match och spelar runt bollen på många spelare och ballar det. Ni har ju en del segrar i ryggen nu här. Hur har den här senaste perioden varit? Nej, det har varit väldigt bra tycker jag. Vi har tränat på och inte haft jättemycket matcher, men kul när de kommer nu. Du själv har gjort 15 mål de senaste 3 matcherna. Är det vanligt för dig? Nej, det händer väl inte jätteofta, men det är kul. Och matchen idag, vad är det som avgör? Nej, men vi har många delaktiga spelare runt bollen och går runt om, skapar mycket hörnor och sätter dit bollen. Den här veckan, det är 3 hemmamatcher, första avklarad. Mm. Nu blir det Skire på lördag. Mm. Tuff match på förhand, vad säger du om den? Nej, men det var alltid kul att möta sin moderklubb, men sen, ja, det brukar vara tuffa matcher. Mm. Vad tror du om den här avslutningen på serien? 2 matcher i helgen och sen AIK borta nästa helg? Nej, men vi ska kämpa på att göra så bra vi kan och så får vi se hur det blir. Stefan Ellis Jonsson, seger mot Sandviken. Det blir 7-1 här, vad säger du om matchen? Jag tycker det är en otroligt gedigen match av oss. Framförallt kanske defensivt, men vi gör ju också väldigt snygga mål framåt. Så det var men stabilt, oerhört stabilt. Bortamatchen mot Sandviken blev 1-0. Ni vet att de är defensivt starka. Vad var skillnaden idag? Jag tycker Sandviken är faktiskt bättre idag än när vi möter dem där uppe. De kör lite mer och det väl skapar också lite ytor, men framförallt så gör vi ju mål idag och får mål tidigt också som gör att man kan spela lite mer avslappnat och ja, köra lite mer framåt. 7-1 idag och sen kollar vi bakåt, så det är några storsegrar på bortaplan de senaste veckorna. Har den här perioden varit? Jag tycker den har varit bra. Nu i lördags för några dagar sedan när vi var nere i Sundvära så hade vi lite nya spelare som inte har spelat så mycket den här säsongen eller inte alls. Men kommer in och gör det fantastiskt bra. Så att, ja, vi kommer av en period där jag tycker att spelet börjar sätta sig mer i vår ryggmärg nu. Och jag tycker det är sista 2 veckorna, kanske 3, som gör att man vet vad man ska göra på planen. Man ser på träningarna också att det blir ett helt annat flyt i vårat spel. Så det är glädjande att se. Vi åker inte och tänker så mycket. Mm. Vi får nya chanser att visa upp det här spelet på lördag och söndag. 2 matcher väntar då. Hur ska det bli i helgen? Nej, men det är kul att få spela matcher. Det blir lite slutspelskänsla när det blir så här mycket matcher på kort tid. Men ja, vi har en tuff match mot Skirö och sen Sundvära som naturligtvis vill göra bra ifrån sig. Men vi kommer nog att rotera lite med folk här i helgen och ge fler spelare chansen att spela. Men det är som sagt, det är alltid kul att lira matcher. Tack så mycket.